Hej allesammans och välkomna till en ny kalendervideo. Idag ska vi öppna två stycken i samma video. Och det här är köpt på Zalando och det är Maybelline som inte säljs i Sverige. Men Zalando är ju Zalando.se liksom. De har bara tyska leverantörer. De har Maybellines två stycken mini adventskalendrar. Och på kanalen sen tidigare så finns också Maybellines 31 dagars adventskalender redan öppnad. Och om jag mot förmodan har en reklamlänk till de här, de kommer någonstans i Sverige eller på något annat ställe, så kommer jag att hojta till. Annars så finns de som sagt att köpa på Zalando där jag köpte dem. Och Maybelline har två stycken minikalendrar som har fem stycken luckor. Och det står bara att de heter minikalender 5. Ja men överraskningar för advent typ. Och jag ska inte läsa på baksidan för där står det vad det är. Och jag tänkte att vi börjar helt enkelt bara med att öppna dem. Och som sagt, glöm inte bort att kika in Maybelline 31 dagars adventskalender. Den var riktigt bra, om jag säger så själv. Mitt namn är Ching Ching, jag heter Margareta. Så här år köper jag över 100 adventskalendrar. Och resten av året gör jag skönhetscontent, jag vloggar också. Och jag är otroligt rolig, jag får säga som myself. Så glöm för tusan inte bort att trycka på prenumerationsknappen. Och nu tänker jag att vi inte skjuter upp det här mer. De är allihopa så här plomberade med plast. Så jag ska börja med att... Eller allihopa, de här två är... Jag ska börja med att... Och lösa det. Åh, kolla vad gullig. Supergullig. Ska jag öppna kanske. Jag tror att jag ska kanske ta bort locket på båda. Det är kanske bra att ploppa upp den här. Det är, jag vet inte om det är. Jag kan inte tyska. Whoop! Jag kan tyvärr inte tyska nog bra längre. Att jag kan avgöra exakt. Det kanske fanns en tydlig beskrivning om vad skillnaden var på de här. Men jag tänker att vi öppnar båda oavsett. Glöm inte bara att trycka på prenumerationsknappen. Lovar du mig det? Nu kör vi. Okej, lucka nummer 1. Jag tror jag lägger den här ner faktiskt. Och i lucka nummer 1 från den här lilla kalendern. Ifrån Maybelline. Så är det någonting med papper. Jag lägger tillbaka den så att jag kan... Det är puder. Oj. Åh, vad jag tycker det här är tråkigt. Speciellt när det är så tydligt. Okej, det här är Maybelline. Den här finns inte i Sverige tror jag. Det här är deras Dream Sun Bronzing Powder i Light Bronze. Och det här är ju, jag ska svara upp den och visa. Definitionen av ljus alltså. Det är knappt så. Oj vad den här var parfumerad. Den luktar jättegott men den är jätteparfumerad. Det här är verkligen definitionen av en bronzer för en pale ass girl alltså. Jag vill bara, nu kommer en spoiler på förra kalendern ifall att någon inte vill höra. Håll för öronen. I typ första eller andra luckan på Maybelline. Kalendern så var det en concealer i färg nummer 1, blekets fack alltså. Jaja, okej, okay. Full storlek i alla fall, det får de pluspoäng för, minuspoäng för färgen. Men som sagt, de här kalendrarna köper man kanske lite mer för att man vill ha innehållet och inte bara att det är en överraskning. Så att då vet ni i alla fall vilken färg det är. Lucka nummer 2, där har vi också någonting med papper. Och då lägger jag tillbaka nummer 2 upp och ner. Zing, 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 inte lite papper heller. Vad har vi här då? Nagellack har vi här, gud vad tråkigt. De här, jag sa för övrigt i den andra kalendern att jag bara, det finns inga nagellacker från Maybelline i Sverige. Men de här finns i Sverige förresten. Det här är Color Show 60 Seconds i färgen Neblin i 77. Och jag är lite osäker på om det finns på de riktiga Maybelline-diskarna typ, på typ så här Kix och sånt. Däremot så finns det på normal vet jag, att de här Color Show. Fullstorlek nagellack. Lucka nummer 3. I lucka nummer 3 så har vi... Okej, okay, det var papper men det var produkten här. Det är en full storlek utav deras Lash Sensational Mascara. Och den här vet jag är jättemångas favoriter. Jag tycker själv om den. Faktiskt riktigt bra. Och det här är då Midnight Black som är då den som är riktigt mörk och svart. Very nice. Och sen har vi då fjärde advent. Där har vi också en. Och nej, oj, nej. Jag trodde den var sönder. Den här har vi inte heller här. I Svesia. Kolla, jag trodde den var böjd. Men den ser ut så. Det här är Maybelline's Curvitude Eyeliner. Ultra Fine Liner. Jag har ju tänkt att jag ska göra såna här som jag gjort tidigare år. Ni vet, testa sminke från adventskalendrarna. Och en hel del från de här Maybelline-kalendrarna. Skulle vi kunna göra på. Den här är alltså en svart flytande eyeliner som har en liten curve på sig. Oh, wow! Alla fyra är fullstorlekar för övrigt. Jag vet inte varför jag chockade över det, men det är riktigt vad det är. Det här är då det ordet som inte jag kan. Jag kan inte ens gissa vad det betyder. Någon kommer säkert kunna berätta för mig. Alltså det är ju lucka, eller varje advent och typ, jag gissar att det är typ juldagen eller så.
Jag önskar att jag hade hållit kvar i min tyska, för att jag har kunnat prata tyska tidigare. Okej, alla flytande kanske helt, eller jo kanske, det vet inte. Men i den här så är det två saker. Jag ska bara dubbelkolla så att det inte är tre saker. Här har jag bara papper. Okej, först och främst så håller jag i deras Super Stay Crayon. Jag måste bara sätta tillbaka mig här för att jag ska kunna spara kalendern, annars kommer de bara flimsa runt. Det här är Super Stay Ink Crayon Shimmer till och med. I färgen. Det står inte. Jo, 185 piece of cake. Och de här crayonsarna är faktiskt superhärliga. Inte testat just den här färgen, men de här finns. Gud, vad luktar vaniljkaka. Full storlek där. Och det är också i den här en gua sha. En sån här ni vet. Masseringsgrej. Så i den här första då så är det ändå bara fullstorlekar. Jättehärliga små produkter verkligen. Jag lägger bort den lite så drar vi fram den här då. Lova mig att ni som kan tyska eller kan googla. För det kommer jag glömma lagom tills jag kommer ner till datorn här nere. Berätta för mig vad det här är, om det är typ juldagen eller så. Det börjar i alla fall med lucka nummer ett som är den långa i den här istället för den sista. Och i lucka nummer ett så är det en mascara tror jag. Ja, det är Over the Top Volume Express. Som är en av deras mascara. Jag tror inte att den finns i Sverige heller. Det är en fullstorlek mascara i alla fall. Vilket är fett käckt. Volume Express. Jag måste bara puff, puff. Man stör mig lite att de ligger här. Jag vet inte varför jag gör så här. Vad är golvet till för om jag inte kan slänga prylar på golvet? Det var i alla fall lucka nummer ett. En fullstorlek mascara. Och i lucka nummer två så är det. Oh, då är det nog brons i den här också hörni. Pray for me. Ge mig puder eller blush istället, snälla. Ja, alla kanske inte har samma då. Det här är samma bronser, men det är en mörkare färg. Så kanske är färgerna slumpade. Ser ni vilken skillnad? Det här är nummer två som heter Golden Soleil. I den andra. Jag vet inte vad jag tycker om det. Jag är övertygad om att ni tycker massa saker. Det är ändå det finaste med vårt community heller. Hörrni. Att jag kanske tycker om allt, jag har åsikter om allt, men ni har åsikter om allt. Och om jag emot förmodan har åsikter om någonting, då har ni en annan åsikt. Det är så skönt att veta att ni också tycker om att tycka saker. I lucka nummer tre så har vi, jag tror, ett nagellack. Vi ska se här. Ett vitt nagellack, deras color show i 130 som heter Winter Baby. Okej. I lucka nummer fyra. Läppstift. I love throwing things. Hollywood Red 540. Han luktar också så fucking gott. Älskar Maybellines läppstift. Jag tycker de gör det riktigt bra. Det här är en riktigt snygg röd alltså. Love that for us. Och i sista då som vi inte vet om det är juldagen eller vad det är. Så är det någonting tror jag. Eller någonting kan man. Åh, det är två saker också. Vi har en styck fransböjare. Och vi har en styck shimmer crayon. Samma. Nej, det är inte samma. Det är en annan färg. Det är en mörkare ton. Än förra. Och den är jättefin. Lite såhär rost. Orangig. Nude. För en mörkare hudton. Svinfin verkligen. Och där hörni, så har vi de här två Maybelline 5 luckors adventskalendrarna. Mer knussligt än så var det liksom inte. De här var inte heller speciellt dyra på Zalando faktiskt. Väldigt billiga faktiskt. Så om du gillar innehållet i någon av de här, alltså bara det faktum att du får fullstorlekar på allting är ju jävligt grymt. Så vill du ha en superfin julgåva, en enklare, lite mindre adventskalender, inte vill ha så stor och så är det här ett superbra alternativ. Tack för att ni tittade på dagens video, glöm inte bort att prenumerera som sagt, hur många gånger kan man säga det i en video. Så syns vi förhoppningsvis i nästa video. Puss och kram!